nödvändigheten att bryta alla handel med Israel. Vi kräver också från svenska folket att bojkotta Israel. Vi kräver att Israel ställas för internationella domstol. Bojkotta Israel! Bekämpa USA-imperialismen, döda den sionistiska kolonialstaten, allt stöd till det kämpande Palestina. Tjocklön! Vänta på Nikasa! Vänta på Nikasa! Vänta på Nikasa! Vänta på Nikasa!